Hej! Har du någon gång provat att göra en dessert på tomater? Jag menar, går det? Självklart! Idag ska jag visa hur man gör en panna cotta med multipolpa krossade tomater. Det hela blir en lite sötsyrlig efterrätt som smaksätts med fikon och vanilj. Vi börjar med att hacka fikonen. Sen ska vi skrapa ur vaniljstången. Och till det tar vi en deciliter socker. Och till sist multipolpa krossade tomater. Nu har den här härliga tomatröran kokat ihop. Och då ska vi fiska ur den lilla vaniljstången. Och så ska vi röra i lite grädde. Nu vill vi att den här panna cottan ska stelna lite. Och då ska vi röra i gelatin. Jag tänkte använda pulvergelatin och faktiskt vegetabiliskt som kallas för agar-agar. Sen är det bara att ställa in de här i kylen och låta dem stelna. Det brukar ta ungefär 2-3 timmar, något sånt där. Så nu under tiden ska vi steka lite nötter som vi ska rosta med lite socker och en nypa salt som man lägger ovanpå. Sådär, då var den här enkla lilla desserten klar. En härligt fin tomatpanna cotta med äkta italienska tomater. Buon appetito!